Ja, det blev inte många timmar sömn för mig. Jag var uppe och kollade liveflödet vad det gällde Super Bowl i natt. Och så bilade hit så snabbt gick och bara kunde kolla på slutet av matchen. Men tyvärr så förlorade mitt Patriots då mot Philadelphia Eagles. Som gjorde en fantastisk match, vill säga. Precis. USAs största sportevenemang har jag så gott. Exakt, men tror du ändå att många här hemma nu sitter och tänker, vem bryr sig egentligen? Ja, men Jenny hävdar att det är bara musik, pausunderhållning. Ja, det är det enda man bryr sig om. Jo, men det är ju lite det. Det är liksom hela jippot, alla reklamer och pausunderhållningen som är det största. Men det är många som älskar sporten också. Vi säger då att Philadelphia Eagles vann sin första Super Bowl genom alla tider. Och vet man inte hur stora Patriots är så har de ju vunnit, jag vet inte hur många Super Bowls och sådär. Exakt, men de har väntat länge ändå, ja. Eagles. Man får unna dem det, kanske. Det här är rubrik från Philadelphia tidningar idag. Han var reserv Nick Foles, ska jag säga också, som quarterback. Precis, ja. Nick Foles här som du säger, som var reserv som quarterback, klev in och blev stor hjälte då. Framför Tom Brady, din kille, som kunde vinna sin... Vad coolt! Mm. Exakt, han kunde vinna sin sjätte ring. Man får ju en ring om man vinner då Super Bowl. Han har ju 5 då, det är ju rätt bra jobbat bara det. Liksom. Så han snodde allt alltså? Han gjorde det, Foles kom in och klev in och är den stora hjälten i Philadelphia, som ju inte har vunnit någonting. Någonsin höll jag på att säga, men de har ju alltid, det finns ju en förbannelse över den stan när det gäller idrott. De vinner ju väldigt sällan saker. Ja. Och då blir också glädjen väldigt stor när man väl vinner. Mm. Fråga bara Kobe Bryant, basketstjärnan, som firade framför tvn. Han är från Philadelphia. Så här såg det ut när Kobe Bryant firade Super Bowl-segern. Oh my god! No! Oh, thank God. Oh, my God. Yes, we won the fucking Super Bowl. That's it. We fucking won the fucking Super Bowl. Oh, my God. Yeah, oh, my God. Yes. Oh, my God. Det var ju underbart. Och det här är ändå en kille, liksom, en av världens största idrottare som liksom kan glädjas med det här laget. Han kan inte skrika för mycket med barnet. Men Axel, ska vi bara säga att i år så har kanske NFL varit mer politiserat än någonsin, med tanke på många som har protesterat mot tillståndet i landet och sådär, och vägrar att sjunga med nationalsången och sådär. Mm. Och Trump har varit vansinnig på spelare och allting. Så det har varit mycket politik i det här också. Precis, och Trump krävde nu att alla skulle stå upp på nationalsången, vilket alla nu gjorde också. Mm. Under finalen, så han var väl nöjd med det. Men det är klart, det har handlat väldigt mycket om det genom året. Och så får du avslutningen om att Philadelphia vinner. Och så pausunderhållning, kan vi inte bara nämna det ändå? Justin Timberlake som höll i pausunderhållning. Det är som sagt den stora höjdpunkten för många. Och sen tyckte jag det var kul. Tredje gången som Justin Timberlake är med under titta, Super Bowl. Så pass. Jag sa att det var någon som gav honom en geting. Jag vet inte om det stämmer rent generellt. Kan du också säga att 3,6 miljoner kilo guacamole gick åt i USA igår. Och 14 500 ton chips. Ja. Så det finns ju mycket och glädje, liksom mycket att liksom insupa med Super Bowl.